Är kunden idag beredd att betala för grönt i tankarna, så att säga? Det här är ju absolut en nyckelfråga. Mm. Det är inte alla kunder beredda att göra. Det är i dagsläget. Många kanske skulle säga att det är klart man betalar lite mer om man vet att det blir bättre för miljön. Mm. Men när det kommer till kritan och man sitter med i bokningsläge och ska boka för familjen och betala då 300 kronor extra per person, då blir det lite tufft. Hej på er! När jag tog flyget från politikerveckan i Almedalen i somras hem och skulle landa på Bromma, så läste jag en tidning som låg i stolsfickan på sätet framför mig. Och det var flygbolaget Bra som informerade om sitt miljöarbete. Det handlade om både biobränsle och det handlade om elflyg. Jag kom på mig själv med att jag läste den där informationsjournalen från pärm till pärm, vilket brukar vara ganska ovanligt för mig i alla fall när det handlar om den typen av information. Men det där vill jag veta mer om. Och flygbranschen är ju också en bransch som står inför väldigt stora utmaningar. Det handlar om lönsamhet, men det handlar ju också om klimatarbete och det gröna arbetet. Och därför är jag väldigt glad att Ulrika Matsgård är med mig idag i Rally Play-studion. Du är vd för flygbolaget Bra. Varmt välkommen hit, Ulrika. Tack snälla. Jättekul att du kunde komma, och du hade mig ju redan där när jag höll i den där informationsfoldern i stolsfickan. Så det var en lyckad satsning, måste jag säga. Jättekul att... Du har ju suttit på vd-stolen i drygt ett år, va? Det stämmer. Ja, och det ska bli spännande att höra om dina tankar kring jobbet och flygbranschen och så. Men först, vem är du? Vad har du gjort innan du hamnade på flygbolagsstolen, så att säga? Ja, alltså jag är egentligen, hela första halvan av min karriär ägnade jag i telekom- och it-branschen, där jag hade ett antal olika roller och uppdrag i olika bolag, framförallt inom Telia. Men någonstans framåt mitten av livet så tog jag en ordentlig break och tänkte, nu ska jag göra något helt nytt i någon helt ny bransch. Mm. Och då fick jag plötsligt frågan, skulle resebranschen kunna vara någonting för dig? Och några månader senare så tackade jag till att kliva på Bra, som jag tyckte då var ett bolag och i en bransch med under stor utmaning och stor förändring. Men föga visste jag då om vilken stor utmaning och förändring jag hade framför mig. Mm. Men då började jag som kommersiell chef på Bra 5 år sedan. Sen har vi varit igenom ett antal större faser och utmaningar som vi kommer komma in lite på, bland annat då med klimatdelen och också pandemin. Ja, och nu, för att inte tala om den. Eller precis. Hur? Ja. Så att det var stora utmaningar, men väldigt spännande tid. Och sen var det då förra sommaren, alltså drygt ett år sedan, som jag fick frågan om jag efter pandemin, när vi gick in i en helt ny fas efter en enormt djup kris som jag varit i, om jag ville ta stafettpinnen och leda bolaget in i framtiden, vad den framtiden nu skulle vara. Och det är ju, jag kan inte tänka mig ett mer spännande uppdrag, jag kan inte tänka mig ett mer utmanande uppdrag, när det är så mycket som är ovisst och med så utmanande frågeställningar på bordet. Men med lite mod som jag tog till mig, så valde jag att tacka ja till det, och det har jag inte ångrat. Det är ju jättespännande även idag. Härligt att höra. Mod behövs i din bransch. Det är jag helt övertygad om. Men om vi ska gå in lite grann på, vi ska gå in på klimatvision och så vidare. Men först tänkte jag bara, ni genomförde ju då somras något som historiskt sett, då när ni flög kommersiellt då mellan Bromma och Malmö, tror jag det var, på 100% förnybart bränsle. Ja. Och det gick bra. Det gick bra. Ja, ni kom fram. Det ska man ju inte ta för givet, men det gjorde vi absolut. Det var ju såklart planen. Ja. Det var första flighten i världen i ett kommersiellt flyg som flög på 100% biobränsle i båda tankarna. Och det är ju en experimentflygning, eller en testflygning kan man säga. Vi gjorde en motsvarande flygning med 50% biobränsle i båda tankarna. Vi kallar det den perfekta flighten. För mycket handlar ju om att både när man tittar framåt, hur hållbar kan en flygresa bli? Men vad kan man göra redan idag? Mm. Så fyller den med max antal biobränsle, det mest klimateffektiva bränslesnåla flygplanstypen, du flyger den rakaste vägen, du fyller flyget med så mycket passagerare som möjligt. Hur låga utsläpp blir det då? Mm. Hur mycket kan du minska utsläppen? Och då gjorde vi det nu som ett första steg faktiskt i en certifiering. Därför att idag är det bara tillåtet att flyga på 50% biobränsle i tanken. Så att vi har tillsammans med vår biobränsleproducent Neste och tillsammans med RBP som är distributören av biobränsle gjort det här projektet. Och det är början på ett projekt som ska vara klart om några år, när det faktiskt ska vara certifierat och kunna
fylla. Men om det bevisligen går då att flyga med 100% biobränsle, varför är det bara tillåtet med 50 idag då? Därför att det är inte certifierat, det är inte säkerställt och det är väldigt höga säkerhetskrav i flygbranschen. Så det man kommer göra är att, och det är fullt ut så man behöver antingen anpassa bränslet till motorerna eller motorerna till bränslet. Så att det krävs en utveckling och där man också säkerställer att och får det certifikatet helt enkelt. Och det krävs otroligt mycket arbete att få det på plats. Men idag flyger ni med 50% i tankarna? Det kan vi göra. Ja. Men det är tillåtet. Ja, men gör ni det då? Det handlar ju om att biobränslet, man kan börja med att säga att det är 4-5 gånger dyrare än vanligt bränsle. Mm. Så att man kan inte bara byta ut bränslet rakt av, då får man en helt annan prislapp på flygbiljetten. Mm. Så att någonstans måste vi finansiera det här flygbränslet eller bioflygbränslet som vi tankar in. Mm. Och det gör vi ju genom att vi säljer det separat till kunden, eller att man kan välja om man vill ha en flygbiljett som innehåller biobränsle eller inte. Och i takt med att vi drar in då de pengarna för biobränsle så köper vi också biobränsle och tankar mer in i tankarna. Men blir det så att om jag verkligen aktivt går in och väljer en biobränsleflygbiljett, då måste jag kunna känna mig trygg och säker med att jag faktiskt har köpt en grön flygning? Ja, det ska du känna dig säker med. Därför det som händer är att det priset som man betalar för en bioflygbiljett, det är merkostnaden av att motsvarande en inrikesresa på en timme. Mm. Så till exempel om du nu reser en inrikesresa mellan Malmö och Stockholm, så köper du extra biobränsle, då vet du att motsvarande en inrikesresa har bytts ut till en helt biobränsle. Mm. Så kan man inte just den flighten jag sitter på, men om man räknar in the bigger picture så att säga. Därför att annars hade det blivit, det är inte hållbart att hålla på dutt-tank och köra tankbilar runt omkring och det är samma tank på flygplatsen och så vidare. Så då hade det blivit sämre för miljön. Okay. Så därför gör man på det här smarta sättet än så länge. Men då är jag lite nyfiken på, för ni måste ändå ha, i alla fall om ni inte har gjort det, så måste ni väl ändå höra med kunderna vad de är villiga att pröjsa, så att säga, betala. Du säger att det är mycket, mycket dyrare. Ja, men är kunden idag beredd att betala för grönt i tankarna, så att säga? Det här är ju absolut en nyckelfråga. Mm. Det är inte alla kunder beredda att göra. Det är i dagsläget, många kanske skulle säga att det är klart man betalar lite mer om man vet att det blir bättre för miljön. Mm. Men när det kommer till kritan, om man sitter med i bokningsläge och ska boka för familjen och betala då 300 kronor extra per person, då blir det lite tufft. Så att men ju mer kunderna får insikt i att de faktiskt gör skillnad för miljön, för det blir så mycket, det är så mycket i olika branscher och hållbarhet. Man får inte kläm på, blir det här verkligen bättre? Men de som verkligen förstår det och som har den möjligheten att betala extra gör det. Och det här tror jag kommer öka över tid. Nu är vi bara början av den här resan. Så det är både resenären i sig, men företagen är väldigt intresserade. För många företag har hög hållbarhetsprofil och vill såklart resa på bästa sätt för sina anställda. Men då tänker jag så här, har inte ni också ett ansvar kanske? Men om det är för mycket alternativ åt den andra sidan, då kan man ju ganska lätt välja bort det, menar jag. Jag tänker fossil alternativ. Ja. Jag tänker så att men tänk om fler andel av era flyg hade gått med grönt. Då hade man inte kanske haft lika mycket att välja på. Nej. Jag är rädd att kunderna försvinner då, så att säga. Nej, men precis. Och jag tror att vi kommer gå dit. Mm. Självklart att det kommer bli, och den här kvotplikten som finns, eller den här reduktionsplikten som finns, gör ju att man successivt tvingar alla att ha mer och mer biobränsle i tankarna. Men över tid så kommer vi fylla, vårt mål är att vi ska ha alla våra flygplan med 100% biobränsle 2030. Mm. Och det bygger på att, det kan ju inte vi göra själva, utan det bygger ju på att hela branschen och att det finns rätt biobränsle tillgängligt och att det är till rätt pris och att det finns en betalningsvilja och att vi samarbetar över gränserna för att få det att hända. Så det är många frågor som ska till, men då kommer flygen förhoppningsvis, inrikesflygen till att börja med, ska tydliggöra flygas på 100% biobränsle. Och då kanske prisbilden också har förändrats. Ja. Hur ser tillgången ut på biobränsle idag då? Idag är den inte jättestor. Nej. Utan den är ganska låg. Det är svårt att få tag på biobränsle. Men det sker oerhört många initiativ för att öka tillgången på biobränsle. Många investeringar som redan är signade och där produktionen har påbörjat. Så att vi ser ju att det kommer finnas tillräckligt med biobränsle de närmaste åren. Mm. Och idag är det nästa, i alla fall här i Norden, som är den, även i världen, som är en av de största producenterna. Precis. Som faktiskt även Railus jobbar med. Ja, vad roligt. Ja. Men du, jag tänker på det här med du sa själv då, 2030 ska ni vara, då är
det 100%, då är målet då. Men det, och det, det hör man ju mycket företag nu som pratar om. Det är åtal som sätts hit och dit och sådär. Och jag menar, det är ju ett åtal. Jag menar, det finns ju inga sådär obligations att på något sätt, jag vet inte, förstår du vad jag menar? Lätt att det blir ett årtal på ett papper och sen är det lätt att flytta fram det några år eller vad det kan vara. Så vad kommer du att göra som står i din makt för att det inte ska bli så? Att det bara blir ett årtal som man kan sudda ut och skriva ett annat sen liksom? Det är ju en jätterelevant fråga såklart. Vi baserar ju på grunden att hela inrikesflyget ska vara fossilfritt 2030 och kanske hela Sverige fossilfria. Men vi ser ju att vi har satt ett årtal som vi tycker är offensivt, som är vår absoluta ambition. Vi ser att vi har de pusselbitar som krävs och vi ser hur det ska kunna gå till. Sen har vi inte alla svaren och vi kommer inte kunna göra allting själv. Men grunden att bli helt fossilfria 2030, som baserar sig på att vi har rätt teknik i rätt flygplanstyp som är bränslesnåla och som flyger på ett bra sätt. Att vi har rätt bränsle i tankarna och att vi sen har ny teknik som faktiskt inte finns idag, i alla fall inte i kommersiell trafik, till exempel elflyg och vätgasflyg. Ja, det har vi inte ens kommit in på. Så då, det är pusselbitarna och sen är det såklart andra saker runt omkring. Hur ser er plan ut vad det gäller elflyg då? Alltså jag vet att ni ingår i ett projekt med detta så att säga. När kommer bra att köra med elflyg? Som det ser ut nu, 2028. Det är inte så långt bort. Det är inte så långt bort. Vi har ett samarbete med Heart Aerospace, som är den svenska elflygstillverkaren som håller till nere på Säve flygplats. Och det har vi sedan ett år tillbaka, där vi har också intentionsavtal att vi ska flyga deras flygplan. Men utöver det så har vi gått in i deras advisory board, i deras, för att hjälpa till längs vägen. Och vi har startat upp ett projekt tillsammans med dem som inte bara handlar om att producera elflygplanet, utan också hur ska det kunna tas ut i ett kommersiellt sammanhang på en regional marknad. Och då krävs det kompetens och utbildning av liksom crew och piloter, det krävs infrastruktur på flygplatserna, det krävs kommersiella modeller, hur ska värdekedjan se ut, hur ska det laddas och tankas, om det är hybrider och hela det där runt omkring. Har vi nu precis signat ett projekt tillsammans som vi kommer gå in i. Så att vi har ett antal sådana saker som gör att vi ska säkerställa att vi ska vara de första som tillsammans med Heart flyger elflyg på den svenska marknaden. Spännande. För det är ju liksom, det är ju nästan, det är ju liksom framtiden på något sätt man tänker sig. Ja, men verkligen. Ja. Och elflyg har en annan intressant, för elflyg kommer ju fortfarande vara lite mindre än de stora flyg, alltså det är på kortare sträckor som man flyger elflyg. Så elflyg möjliggör ju också att vi flyger andra sträckor som vi inte flyger idag, för att de är för små och för att de behöver vara hållbara för att i framtiden kunna ersätta eller vara ett alternativ till tåg och andra sådana saker. Mm. Så vi kommer se nya flygsträckor lite mer på tvären mellan mindre flygplatser än vad det är idag, där de flesta flygningarna går via Stockholm. Så att det blir en helt nytt sätt att resa. Det ökar tillgängligheten på ett sätt som, men som sagt, både är bra för tillgängligheten men också för utan klimatavtryck. Spännande. Mycket spännande. Du, för några år sedan så myntades ju begreppet flygskam. Ja. Kan du förstå att folk kan känna flygskam? Ja, men jag förstår ju naturligtvis att folk förhåller sig till flygresor på ett sätt som är, det är någonting dåligt. Men att känna skam är ju ett dåligt ord. Mm. Skam betyder att det är något man skäms för och som man försöker mörka. Vi vill ju istället föra fram, jag står för att jag flyger och jag väljer, eller reser. Och jag väljer att resa på det mest hållbara sättet. Och där behövs det så mycket insikt. Så att skam är inget ord som vi har glädje av på något enda sätt. Nej. Däremot är det ju naturligtvis jättebra att alla överväger på vilket sätt deras beteende, oavsett vilken bransch det är, hur det påverkar klimatet och den utvecklingen av. Ska vi tänka på ofta vi flyger, tycker du? Absolut. Jag tycker absolut att man ska tänka med förnuft, lika mycket som när man i övrigt hur man lever sitt liv. Det är klart att man inte ska resa onödiga resor, men när man väl reser så finns det, och det är det vi vill visa på, då finns det redan idag alternativ som faktiskt kan ha lägre utsläpp och lägre miljöpåverkan än andra transportslag, till exempel elbilen. Så skulle man kunna, lite beroende på, inte just en komplett elbil, utan de här klimatsmartare bilarna som finns, så kan det till och med vara lägre utsläpp att flyga till exempel, och lite beroende på hur många man är ombord och ett antal sådana faktorer. Men det är ju viktigt att ha insikten så att man gör genomtänkta val
Och jag tror ju definitivt på att ingen vill se ett samhälle i framtiden som är helt nersläckt och där det är transportsnålt och där alla sitter och inte... Alltså vi behöver ju, det är ju viktigt både för möten och för handel och för tillväxt och för välfärd, att vi kan resa runt och möta varandra på olika sätt. Och jag menar, bara Sverige är ganska stort och internationellt är det ännu större sträckor. Så det är klart att vi behöver flyget i framtiden. Och då är det ju viktigt att se till att det är utan klimatavtryck och att det är ett valbart alternativ i det totala transportsystemet. Du, hur ser du på utvecklingen inom flygbranschen då? Jag menar, vi har ju ett SAS som kämpar, minst sagt. Och Ryanair och andra lågprisflygbolag, Vädra Morgonluft, har bland annat börjat flyga från Arlanda och så vidare. Det pratas om ständigt om konsolidering och så vidare i branschen. Hur ser du? Vilken bransch ser du just nu och vad tror du om den? Ja, men det är otroligt intressant, för pandemin drog ner hela flygbranschen i backen i hela världen. Så att alla flygbolag i princip låg ner för räkning. Det är klart att några flög fortfarande. Vi var helt av banan i ett år. Sen ska alla tillbaka, men de har skör ekonomi. Värdekedjan och transportsystemen funkar inte fullt ut. Alla söker sin nya plats. Jaha, de hade inte råd och möjlighet att komma tillbaka där. Då kan vi kliva in där. Och det uppstår nya konstellationer. Man ser nya möjligheter. Man tvingas tänka nytt. Så att jag tror att vi har långt ifrån sett hela slutbilden ännu. Utan alla söker sig fram. Nya flygbolag kommer upp och försöker använda lite morgonluft. De är inte helt nya som flygbolag, så helt nya på en marknad då, som till exempel Ryanair bytte ju sin marknad eller sin huvudflygplats då, till exempel. Så att vi kommer fortsätta se flera flygbolag som söker sin väg framåt, samtidigt som alla tampas med en enormt utmanande ekonomi och också samtidigt ska då försöka ställa om hela sin bransch. Så att jag tror att vi kommer se nya initiativ som kommer och går faktiskt. Det kommer inte vara stabilt ännu på ett litet tag. Du, sista frågan, och det är en fråga som alla får som sätter sig i den stolen där du sitter nu. Vi är ju ett teknikkonsultföretag som står mitt i samhällsförvandlingen, samhällsbygget så att säga, oavsett vad det handlar om. Hur tycker du att vi ska tänka i en tid som denna? När det är liksom den gröna omställningen står i total fokus, som man nästan säger. Ja, men verkligen. Ja, men generellt så är det klart att alla företag måste förhålla sig till deras del i de totala utsläppen. Men om man tänker kanske lite då egoistiskt, så hade det ju varit, jag menar, ni jobbar som teknikkonsulter, hade ni kunnat bidra till att utveckla infrastruktur för flyget eller raffinaderier för flygbränsle och vara med i en sån del av utvecklingen hade ju varit fantastiskt. Och också när ni reser, att ni tänker till på, ja men sätter er in i, hur kan man resa på ett sätt som både är tidseffektivt och som möjliggör för det ni behöver göra, men också att det samtidigt är det alternativ som lever upp till, så ni slipper flyga med flygskam, så kan ni ändå, eller slipper ha flygskam så kan ni ändå flyga istället för att välja andra transporter. Men på det stora hela, ja men precis som alla andra bolag, jag tänker också på riktigt sätta sig in och förstå hur man kan bidra till att minska utsläppen för våra framtida generationers skull. Det är en fråga till faktiskt. Ja. Är det gröna hållbarhetstänket, är det även det är ju så tydligt att det där blir mer en del av affären idag också? Idag är det ju inte, alltså, eller hur, att det gröna och affären möts på något sätt. Absolut. Och gör det inte det så fungerar det inte. Absolut. Så är det ju absolut. Jag menar, att man ställer om hela sin verksamhet, för oss är det en överlevnadsfaktor. Vi kommer inte bli valbara om vi ska fortsätta på jobba med fossila bränslen och fossila. Alltså det är en överlevnadsfaktor. Det är definitivt en riktig core i vår verksamhet. Och när man pratar hållbarhet så är det inte bara miljö, utan vi jobbar med treenigheten People, Profit, Planet. Tryck in ännu mer biobränsle i tankarna, så ses vi framöver. Hjälper ni till då? Vill du det, så gör vi självklart det. Ulrika, jättetrevligt att träffa dig. Tack detsamma. Välkommen tillbaks. Det här var alltså Ulrika Matsgård som är vd för flygbolaget Bra. Och det här är Rail Explain ni tittar på, och hoppas ni har gillat det ni har lyssnat och tittat på. Och vi finns ju också som podd, och då heter vi Nytänkarna. Hej så länge, så ses vi snart med en ny gäst i stolen. Hej då.